Windham. Linköping alltid upp med boll. Backer själv mot två försvarare i bortre delen av straffområdet. Kommer Gross, hon lägger den för henne. Det är en jättebra boll för Maria Gross. Gross skjuter! Och vi har 3-0 för Linköping! Vilken fin framspelning av Ashley Backer. Och Maria Gross gör inget misstag. Jag tror att det är både lättnad och glädje vi ser i ögonen på Linköpingstjejerna. 3-0 sitter relativt tidigt här i andra halvlek.